En av dem som dog i Bosnien visade sig vara en ung svensk. Han porträtteras som martyr. Mikaels far var algerier. Han var nu tillbaka i Algeriet. Han saknade att han inte hade en pappa som var närvarande utan bodde i Algeriet. Men också att han kunde vara lite stolt över honom då. Kanske berätta om honom. Det Mikael inte visste om var att hans pappa hade utvisats från Sverige. Han hade blivit dömd för 2 våldtäkter och för att ha drivit en spritklubb på David Bagares gata. I 8 rymde Mikael hemifrån. Jag vet att han bodde vid tunnelbanespåren, nere i tunnelbanan. Jag minns en julafton som han ringde mig när vi och hela släkten hemma dansade långdans. Så ringde han och så kom jag ner i tunnelbanan och så satt han där på en bänk alldeles ensam på julafton. En dag steg Mikael in på Ringvägsmoskén på Södermalm. Där predikades det om jihad. Han lärde känna personer som organiserade resor till krigszonerna och de hjälpte honom. Mikael hamnade mitt i det bosniska inbördeskriget. På de bosniska muslimernas sida emot de bosniska kroaterna. En dag i slutet av september blev det strider i Jutla nära Vites. Hassan växte upp i Kvänum, en ort med 1208 invånare mitt på Västgötaslätten. Hans familj var från Libanon. Hassan började hänga med ett gäng unga radikala muslimer i Örebro-moskén. Året efter gifte han sig med en tjej från Skara som konverterade till islam. Hon blev snart gravid. Sen dök det upp det här. Ja. Han pratade väldigt mycket om martyr. Att när man dör som martyr så blir man förlåten för alla sina synder. Pappa visste om att han skulle till Tjetjenien. Antar jag. Vad tror han hade för intention när han åkte till Tjetjenien? Det han sa själv, det var ju att hjälpa kvinnor och barn som hade det trassligt. Det var vad han själv sa. Under hösten tar en islamistisk rörelse makten i Somalia. Efter 15 år av inbördeskrig råder nu lugn och ordning i landet. Men den islamistiska rörelsen sympatiserar med Al-Qaida och under julhelgen 2006 invaderar Etiopien Somalia med USA:s stöd. We have military assets in the region. We have a concern that those terrorist operatives
that were in Somalia, operating in Somalia, not be able to escape and flee and to try to establish safe haven elsewhere. Nu händer något som aldrig hänt förut. Minst ett tiotal unga killar som inte har somalisk bakgrund åker till Somalia för att slåss på islamisternas sida. Under vintern kommer ett besked till Göteborg. Mohammed har dött i striderna. Mohammed och Mirsad, två killar från samma klass i Kungälv. En i fängelse efter att ha planerat en självmordsoperation. Och en död i jihad. Och när Mohammed drog i jihad var det med ett tiotal andra som växt upp här i Sverige. Det har blivit en kollektiv handling. Jag förstår att det är mycket ovanligt för icke-muslimer, speciellt i väst. En kille som verkligen är ung, kanske vacker, kan få vilken tjej han vill, bra hälsa, pengar, precis som alla andra, väljer att gå i väldigt farliga vägar. Väst kommer inte fatta det, för det har med tro att göra. Det har med tro att göra. Allt jag är en bror till er, kompis, eran kompis, eran vän. Jag är precis som den brorsa som du har hemma som ger dig ett råd när han ser dig göra någonting som är dåligt för dig. För brorsan, vi säger till dig simpla grejer, enkla grejer. Allah har förberett för dig en plats om du är rättfärdig, om du är bra, trogen. Sannoliken i paradiset finns det 100 nivåer bara för dem som har gjort jihad för Allahs skull. De själva, bara de, har 100 egna nivåer. För dem, det största du kan offra, vad är det för någonting? Det är ditt liv. Ditt liv, det är det största du kan offra. Har du samma längtan? Ha? Det är starkt att komma dit. Det krävs mycket jobb att komma dit. This weapon's gonna be used against Europe, against those who has brought their forces in Iraq. These two brothers, they sold their lives to please Allah. They are Muslimin. The lions are coming. They're ready to attack. Om du älskar Allah och profeten mer än någonting annat, du ska kunna offra allt det här för Allah och profeten också. Varför åker vi? Subhanallah, vi åker för vår plikt för islam. Och det är det. Därför vi är starkare och därför vi kommer vinna på slutet. De har ingen moral, vi har moral. De har ingen tro, vi har religion, islam. Och då därför kan vi vinna över oss. Det är klart att det är varje muslims... En rätt trogen muslims önskan är ju att självklart att få dö som shahid, att bli martyr. Det